take this. Arcade block? Don't you know what Arcade Block is? Arcade Block is a monthly mystery package delivered right to your door. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Barras prylar. Ni kommer att se att jag ser lite ovårdad ut. Jag har glömt att raka mig, jag ska göra det strax, jag ska in och duscha. Men jag har klippt mig. Det blev lite för långt så jag gjorde det. I alla fall, idag är det dags för en Arcade Block. Den är lite sen denna gång tack vare posten. Den har varit lite konstig. Inte här i Sverige men andra sidan. Men i alla fall. Och let's. Och då hoppar vi in och ser vad det är för något. Dum låda. Ja, får vi se. Någonting från Minecraft, en nyckelring. Se vilken jag får. Det var lätt att öppna. Jag fick... Det är skitet där så länge. Jag fick en... just det. Zombie Pigman. Förlåt för ljuset men lampan är precis där, jag vet inte riktigt. En Zombie Pigman. Just det. Lite figurer från Assassin's Creed 2. SU. Jag har inte spelat det men jag vet ettan har jag spelat och tittat om det. Så det blir min andra figur jag har. Jag har en Batman. Jag har inte öppnat Batman så jag kommer nog behålla en massa med i sina lådor. Rätt så kul faktiskt. Det fanns 3 olika versioner. Issue. Är det inte den som var i Italien och... skitsamma. Det är ett bra spel i alla fall. Det är typ en sån Assassin's Creed eller en mördare. Ja. Nästa. En stjärna från... ja, i alla fall. En stjärna från Mario-spelen. En stressstjärna. Seg. Jag får kramp i hand. I alla fall. Ja. Jag har sett den i en annan låda innan. Jag vet inte vilken låda det var. Ja, vi här då. En Dota 2. En bandana. Nu visar de vad man ska göra. Har den på sig. Olika sätt att ha den. Jag vet inte om det passar mitt huvud. Men i alla fall. Det är från Dota så är det en massa bilder från figurerna i spelet. Jag har inte spelat det för många så det ska vara jätteroligt. Jag öppnar inte den för den kommer ju inte passa med det. Då är nästa. Team Fortress 2 Gift Wrap. Paketeringspapper. Ja, det är så passande nu till jul därför. Men ändå. Paketeringspapper. Ja. Det är figurerna från spelet. Ja. Allt för sälja grejer för pengar. Och så här kommer det sista. Tröjan. Super Mario. Player One. Cool, man ser rynken på den så han ser ut inuti. Tarmar. Vad står där på hatten? Protective headgear. Står det på skorna.
Goomba Stompers. Goomba Stompers. Det luktar lite konstigt. Nej, men jag ska tvätta sin i armen. Ska se om det var något speciellt. Det är det man får se vad det fanns som har. Alla olika där fanns. Fick SU. Det är han. Fick jag. Jag såg någon som fick Shine och var glad. Jag trodde jag fick det. Jag vill inte ha det. Ja. Det var allt för den här gången. Vad tycker du om lådan då? Ja. Det var faktiskt rätt bra faktiskt. Minecraft nyckelring. Lite löjlig kanske, men det är stor som mina andra figurer jag har. Kan man använda. Stressstjärna är bra. Kunna på jobb. Man blir stressad. Nej, det var allt. Det var en bra låda. Jag kommer fortsätta programmera. Sen vad det kommer december. Jag har inte hört någonting. Så. Ja, just det. De som gör tröjorna till Arcade Block. De heter Shirt Punch. Och jag har börjat köpa tröjor där också. Jag har fått 2 stycken, men jag visar dem när jag fått de andra 2 som jag har beställt. Så får det se lite andra tröjor också. Men i alla fall. Det var allt för den här gången. Tack så mycket för att ni kom. Hej då!